Jag tycker att orden från Liberalerna att kritisera Margot Wallström i det här avseendet är ganska tomma. När ni inte på något sätt kan ställa er bakom den kritiken som Sverigedemokraterna har i det här betänkandet. Istället så är enda svaret att ni inte delar vår bild. Jag anser att varje regering har skyldighet att med en fas fördöma och bekämpa terrorn oavsett var den inträffar och vilka offren är. Tyvärr sker detta inte idag med varken nuvarande socialistiska eller tidigare borgerlig regering. Och jag kan konstatera att tyvärr tillhör jag och mitt parti för tillfället en minoritet i riksdagen som står upp för staten Israel och det judiska folket. Man har förvägrat palestinierna demokratiska val. Man hyllar och avlönar terrorister. Organisationens väpnade gren har gjort sig skyldiga till en rad blodiga terrorattentat mot civila, däribland mot barn. Palestinas ambassadör i Sverige, hon vägrar fördöma de här attackerna. Hon säger, citat, jag kan inte ens kalla det för våld. Och trots detta så har inte Sveriges regering kallat upp ambassadören eller på något sätt, i alla fall offentligt, framfört några protester. Inte bara fördömer inte Abbas mordet på israeler, han belönade. Varje mördare som fångats av Israel under de senaste 2 månaderna till exempel får en lön från palestinska myndigheten och PLO. Då kan man lite undra hur Wallström kan hävda att palestinska myndigheten med Abbas i spetsen fördömer terror när de belönade. Det får upphöra med löneutbetalningar till terrorister om ni ska motta svensk bistånd, för vi accepterar inte det. Varför kan inte Folkpartiet ställa upp sådana villkor och ställa sig bakom en sån motion som vill ha den typen av villkor i biståndet? Herr talman, jag har flera år motionerat om att Sverige omgående ska upphöra med allt bistånd till den palestinska myndigheten eftersom man inte kräver fullständig transparens om var pengarna går. Och eftersom den palestinska myndigheten låter högt uppsatta PLO-fattade personer stoppa pengar i egna fickor, finansiera terrorverksamhet och belöna fängslade terrorister i Israel. Ni samarbetar med terrorister och mördare. Du kallar ett parti för kära systerparti som håller sig med egna tortyrkammare. Som har en väpnad organisation, Al-Aqsa-martyrernas brigader. Som går in och mejar ner barn och ungdomar på en bar mitzvah-fest i Israel. Det är inte så att israeliska attacker pågår inne i Palestina. Att man åker runt och skjuter folk. Och det är inte konstigt att Israel inte ser Sverige och Sveriges utrikesminister som någon vän. I en tidningsartikel i början på året så säger utrikesministern, och nu citerar dig istället då för att citera Abbas. Då står det så här, då säger du så här: Abbas har alltid tagit avstånd från våld. Och det är ju väldigt tydligt att han inte tar avstånd från våld när han säger som han sagt det jag sa förut. Jag noterar också, fru talman, att Wallström inte svara på mina frågor. Jag ställer några frågor. Är hon medveten om den indoktrinering i hat som ständigt pågår från alla officiella kanaler inom PA? Och hur går det ihop med den fredstanken? Är hon medveten om att PA betalar ut pengar till terrorister ju mer, ju värre brott man begått? Och hur går det ihop med fredstanken? Och kan Wallström ge ett enda exempel på en Abbas fördömt den palestinska terror mot Israel i år? Jag tror inte det. Och därmed blir pratet om att man tar avstånd och man är för fred och Abbas är egentligen en rätt gullig kille. Det är en stor lögn. Antingen vet du inte om det eller så står det här och ljuger inför svenska folket och båda två är ganska allvarliga. Ursäkta, fru talman, men ska man behöva höra sånt från ett parti som vars företrädare ute på gator och torg med beväpnar sig med järnrör och pratar nedsättande om andra människor?